OSA, vad är det? Jo, OSA står för organisatorisk och social arbetsmiljö. Och begreppet kommer från Arbetsmiljöverkets föreskrifter. Vi har tagit fram föreskrifter för att det finns ohälsa kopplat till de organisatoriska sociala arbetsmiljön. OSA kan delas in i tre delar. Arbetsbelastning, arbetstidens förläggning och kränkande särbehandling. Arbetsbelastning, där ska ju arbetsgivaren se till att resurserna och kraven i arbetet är i form av balans. Så att man inte går under hög arbetsbelastning för lång tid. Det andra är ju det här med arbetstidens förlängning som säger att man måste se över hur arbetstiden ligger och motverka eventuella hälsorisker då. Sen är det här med kränkande särbehandling också som föreskrifterna säger att man ska försöka motverka. Man ska också se till att det är tydligt och klart att man inte accepterar det här i sin verksamhet. Det yttersta ansvaret för arbetsmiljön ligger hos arbetsgivaren som representeras av chefen. Själva arbetsmiljöarbetet ska ske i samverkan med medarbetarna som representeras av skyddsombudet. Nästa steg är ju att man då också kan arbeta praktiskt med de här sakerna. Och då är det att man jobbar utifrån SAM, de systematiska arbetsmiljöarbetet. Så att man undersöker, riskbedömer och eventuellt åtgärder när det behövs. Och sen självklart också följer upp. För det här är ingenting som man kanske löser på en eftermiddag, utan det här är kontinuerligt arbete som behöver rulla på. Även om man inte upplever några direkta utmaningar i dagsläget är det viktigt att arbeta förebyggande. Då kan man ju tänka lite, hur ska vi kunna höja blicken över horisonten och kanske se vad kan vi bli ännu bättre på för att vi i framtiden ska ha en ännu bättre arbetsmiljö. Att arbeta med sin organisatoriska och sociala arbetsmiljö är en framgångsfaktor. På så sätt kan vi tillsammans skapa effektiva och hälsosamma arbetsplatser.